to start. Shot for doom. Hey, you want to Nej, flög i flaket nu. Gör det igen! Ha den hårt! Hårt! Du jävla fågel! Jag var helt säker på att det var ganska prompt att du bara skulle, alltså som fastisterad och så alltså, bara skriva oss. Ja, att du hade som bara skrätat till. Jag trodde att du inte var något alltså. Kör riktigt jävla fort! Över den! Brunkfarbror! Så jävla dumt! Där flyger det!